Ja, vi så jo noen bilder av et ran som mange husker, både i Sverige og Norge. Det var et drama som pågikk i 6 døgn. Og nå har du gått inn i det igjen. Altså denne historien som for deg er 42 år gammel. Du har skrevet en bok om det. Det begynner jo en augustdag i 1973. Just det. Og du jobber i bank på Norrmalmstorg i Stockholm, og en raner kommer inn og skyter i taket. Og det er Janne Olsson som er raneren. Han er maskert. Ja. Vad husker du fra dette? Vad kommer du ihåg? Alltså för det första var det ju så att jag egentligen var på fel ställe, för att jag jobbade på en avdelning som kallas för interna lån. Det är väl lite roligt med interna, tycker jag. Men sen så kom ju Janne då runt disken så att säga och pekade ut mig och 2 av mina kvinnliga kollegor. Och så hade han krävt 3 miljoner kronor och Clark Olofsson, hans cellkamrat från fängslet. Ja. Som han ville ha kört ned, tatt ut av fängslet och kört ned till banken. Vad tänkte du då? Ja, alltså jag tänkte, först när Janne sa att han ville ha dit honom så tänkte jag att det här kan inte vara sant. För mig var han ju en jättefarlig... Han var en känd kriminell. Absolut, ja. Jättefarlig. Och jag tänkte, tänkte jag. Och när han kom så tänkte jag, fan alltså nu blir det bara värre. Men det blev det inte. Alltså för mig betydde Clark väldigt mycket. Inte just kanske i början, men ganska snart så vad ska jag säga, visade han sitt intresse, får jag nog lov att säga. Alltså, inget sexuellt intresse, men han sa till exempel att du kan sitta här bredvid mig och jag ska se till att ingenting händer dig. Det trodde jag ju så där på, kan jag säga. Men jag valde ändå att tro på det på något sätt. Och han blev för mig en enormt stor trygghet. Det finns en telefonsamtale. Ja. Som är spilt in, hvor du ringer Olof Palme. Och får han sover, så han blir väckt upp. Ja. Och du får snacka med honom. Och vi har någon utdrag från den telefonsamtalen. Okay. Vi kunde bara höra lite på det. Absolut. Hvis det är okej, hör på det här. Ja. Hallå, ja. Ja, det här var Kristin Enmark. Hej. Det är jag som sitter som gisslan här i Kreditbanken bland annat. Ja. Jag litar fullt och fast på Clark, va, och rånaren. Va? Jag är inte det minsta rädd för dem. Jag är inte det minsta desperat. De har inte gjort mig någonting. Utan de har varit jättebussiga och vi har suttit här och berättat historier och spelat luffarschack. Va? Vet du vad jag är rädd för? Och det är för att polisen ska göra någonting mot oss, att de ska storma eller någonting. Jag vill att du ska säga till dem att det är klart, va? Låt tjejerna åka med, ge dem 2 pistoler. Jo, men snälla. Dela ut vapen till alla desperados och sticka iväg med människor på vägarna med de risker som det innebär. De kommer att släppa av oss rätt snart. Ja, det tror jag inte mycket på. Jo, det kommer de att göra. Det tror jag inte på. Nej, men jag tror på det. Är det inte viktigare vad jag tror som är här? Jag har levt med de här nu 1,5 dygn. Men vi måste ju ta ansvaret för det. Vad tänker du om den samtalen nu? Alltså jag bad ju för mitt liv. Alltså det var ju så. Och jag ville verkligen åka därifrån. Ja, man kan ju tycka när jag säger då att jag var inte ett dugg rädd för dem eller för Janne. Och lita fullt på honom och sånt där. Det kan man ju kanske höja på ögonbrynen. Men vad skulle jag säga? Janne var ju bakom. Eller bredvid. Eller alltså i närheten. Han hörde ju vad jag sa. Så att förstår du. Alltså någonstans. Det var inte bara en förvirrad flicka. Utan någonstans hade jag ändå lite koll på. Jag tycker hon låter som en överlevare. Ja, tjejen. Kanske jag tycker det. du ska vara stolt över henne. Du fortell meg, dere ble jo ja, det ble jo verre enn det her, for etter hvert så ble dere låst inn i dette valvet, og alle sammen, med både Clark Olofsson og Janne Olsson. Ja. Beskriv, hvordan var det inne i det velvet, hvor det da skulle være resten av disse dagene? Så det var ju för jävligt helt enkelt. Dels så
polisen, då började de ju borra och det var ju rena rama terrorn kan jag säga. Alltså de borrade i timmar, de borrade när som helst. Genom taket? Genom taket. Strömmen gick, det var kolmörkt i 13 timmar. Alltså då menar jag mörkt. När man borrar så kommer det ju borrvatten. Det var så här mycket vatten på golvet. Vi fick inget dricksvatten. Vi fick sila vatten. Vi hade fått så här papperslakan av någon underlig anledning. Men vi fick sila så det här borrvattnet genom papperslakarna för att kunna få vatten. Hade du kontakt med utenomvärlden i den perioden? Hade du kontakt med föräldrarna dina för exempel? Ja, alltså polisen, det fanns ju en telefon där inne i valvet. Och polisen lät av någon, får jag säga, outgrundlig anledning mamma och pappa ringa. De hade ju åkt ner då från Boliden. Och jag förstår inte hur de tänkte för att de hade ju ingen aning om hur jag skulle reagera på det. Och det var ett fruktansvärt märkligt samtal. Alltså mamma var ju folkskollärare. Språket var väldigt viktigt. Så det hon sa var att hon tyckte att jag kanske inte skulle... För jag hade ju kallat polisen för snubbarna i trappen. Och det tyckte hon inte var okej. Min pappa som har spelat... Så det var det hon var uppsatt av? Sa hon. Jag tyckte inte om ditt språk eller något sånt där. Sa hon. Min pappa som jag har spelat kort med i timmar frågade om vi spelar poker. Eftersom jag menar att vi hade ju gott om pengar. Men de kom igenom till slut med borret. Och hade en idé om att driva ut gisseltakarna och gisslena med gas. Alltså, tanken var ju att... För det första är jag ju fortfarande... Alltså, det är något som verkligen kan gå igång på. Alltså, hur fan kan man skicka en gas? Som Anticimex gör när de tar död på råttor. Jag tycker det är fruktansvärt. Alltså, jag ser det som ett mordförsök faktiskt. Det är helt oacceptabelt. Mannen som då inte var ransman, men som ransmannen fick till att komma och hjälpa sig, Clark Olofsson, han blev du kär i? Ja, så småningom. Men det skedde inte i banken? Nej. Men hvordan var relationen deres i banken? Hvor nær var dere där? Jag vet inte om man kan tänka sig in i den här situationen. En rädd 23-årig flicka. In kommer en man som säger jag ska se till att ingenting händer till dig. Som säger att kom och sitt här bredvid mig. Som de få gånger vi kunde sova sa du kan ligga bredvid mig så håller jag om dig. Alltså det var, kan jag säga, det var alltså ingen hand var på fel ställe om du förstår vad jag menar. Det var liksom inget sånt. Alltså han fick mig att känna mig trygg. Det kanske låter konstigt, men i den situationen. Dere möttes då senare? Ja. Och det blev ett par en kort period? Ja, par är väl att överdriva kanske. Ja. Alltså det började väl efter ett tag där att jag började tänka på honom och undra hur han hade det och så där. Och sen började fick jag ett brev från honom. Så vi började brevväxla. Och där hände det någonting så först var det ganska allmänt hållet och ja, hur har du då, vad gör du, hur går det i skolan och sådär där. Jag pluggar ju då. Men sen kom det in lite såna där sexuella undertoner. Och då väcktes någonting hos mig som jag blev kär i honom helt enkelt. Och det som du inte har berättat tidigare är att du blev också gravid med. Ja. Det var ju kanske inte så genomtänkt men alltså jag vet inte hur gammal jag var, 30-årsåldern. Jag hade ingen fast relation. Jag längtade otroligt mycket efter ett barn. Alltså det var verkligen så här jag ska säga besatt, eller jag ville ha ett barn. Och jag ville ju inte lura någon. Alltså, jag ville ju egentligen ha ett barn. Jag ville ha en pappa till barnet som vi skulle leva ihop. Men nu var det inte så. Och då frågade jag honom.
Ungefär som Strindberg frågade Harriet Bosse. Vill fröken Bosse ha ett litet barn med mig? Och hon sa ja tack. Så frågade jag Clark, vill herr Clark Olofsson ha ett barn med mig? Och då sa han ja tack. Nej, så var det inte. Men jag ja, men jag blev gravid men det blev inget barn. Alltså jag fick ett missfall. Vad tänkte du då tänkte du han ville bli en god far? Tänkte du att det... Nej, alltså vi hade ju faktiskt någon slags överenskommelse att jag skulle inte säga att det var han som var pappa. Men han skulle hjälpa till ekonomiskt. Och han föreslog ju också att jag för att dryga ut min kassa kanske skulle göra ett litet postrån. Han lovade till och med att vara behjälplig med förberedelserna. Men då tackade jag nej. Dere har fortsatt kontakt? Ja, vi har ju haft det till och från, men just nu så har vi kontakt brevledes. Han sitter i fängsel? Kumla. Och har gjort det mycket i sitt liv? Ja, han har suttit mycket. Han har väl suttit mer i fängelse än vad han har varit ute. Helt enkelt. Vad vet han att du sitter här? Ja, Vad tänkte han om det? han tycker det är bra. Är du fortsatt glad, ja? Nej, absolut. Alltså inte, jag är inte kär i honom. Men alltså vi har starka band. Så är det. Men jag är inte kär i honom. Du är ju blivit väldigt ufrivillig då personifiseringen av ett internationellt känt begrepp. Stockholmssyndromet. Som är tatt frem igen vid olika gisselsituationer senare. Du är inte nog glad i det begreppet själv. Nej. Vad är det du reagerar på med det? Ja, dels är det ju så att det oftast beskrivs som att gisslan blir kär i gärningsmannen. Och så, jag kan säga, jag har aldrig hyst några varmare känslor för Janne Olsson. Och sen är det också att det... Alltså, jag tänker så att ett syndrom, det är ju ett sjukdomstillstånd. Och om man säger att de här människorna lider av ett syndrom betyder att vi behöver inte lägga så stor vikt vid vad de säger. Det är för att de är inte riktigt friska. Sen finns det också någon genusforskare som menar att alltså den ideala gisslan, det är en kvinna som håller käften. Och som tror på samhällets beskydd och på polisens beskydd. Och när då någon gör som jag gjorde så måste man liksom sjukdomsförklara den personen för att liksom skydda samhällsstrukturen, så att säga. Att den inte ska rubbas i att den har gjort något fel eller missbedömt. Så. Ja, men det var det jag kände när de spelade upp här. Så kände jag att, inte kanske nu, men att det kan ha funnits någon skam hos dig kring att du gjorde så där som du gjorde i den situationen. Det är min tolkning bara. Och att jag kände så starkt när jag hörde det, att det här är just det, en tjej som försöker verkligen lösa situationen. Försöker förklara hur läget var. Och att det var jävligt coolt gjort av dig. Ja, det kan man väl säga. Ja. Tack. Ja.